Sen på Twitch. Blanda typ. Ibland kör jag mixar eller så kör jag. Vart landar du? Jag vet inte fan. Kom, vi drar till Sunny Steps. Nej, vi tror här. Det är perfekt för busken. Vi behöver ju ha loot ifall någon försöker döda oss. Ja. Ej, här har vi ju bollers. Ja. Ej, jag tar den här busken. Gör det. Titta mig. Man ser mig inte. Åh, jag glömde byta skin, Oliver. Nej, jag är fortfarande någonsin. Eller jag är inte fortfarande, men jag är någonsin. Hej, jag kan sitta. Ja, här. Hej, jag fann sexa mot tydligen. Jag lovar, man ser inte mig. Vad gör du? Lutar. Ska men jag måste ju kunna snipa folk. Kan man snipa i en buska? Ja. Jag fick en heavy sniper med shit så. Alltså, du vet att när du, om du skulle spela med mig i season 5, ja, då skulle du ha blivit skjuten väldigt många gånger. För jag bara, det är en kille där! Och så börjar jag skjuta på. Alltså det var min egna filmet, jag lovar alltså. Ja, det är värdelös. Alltså hur mycket saker har du? Jag är en fucking jävla six shooter. Du har heavy sniper typ. Ja, det har jag. Och sen en sån här SNG. Nej, jag är en bra. Det, och sen måste man ha, om man hittar en lila shot igen, då ska man ta en grå tärnikål istället. Nej. Och så nu har vi för att nu vet inte vilka färger. Det kommer jag ihåg. Jag tog så här, när jag hittade typ en guldskål så kunde jag ha en grå. Jag bytte aldrig vapen, jag lovar. Ja. Lite buskar. Ja, men vi kör uppe på berget. Men det är så här som man kan sätta på sig. Ja, nej, jag kommer inte göra det. Jag kommer ta den här busken här. Kan du sätta på dig busken? Men jag ska för leta efter det. Ja, jag har sett mig i vanlig busken. Här någonstans ska vi vara. Ja, jag hittar en plump, ja. Ja, jag... Jag heter Cozy. Jag tittar, man ser inte mig. Jag tar med tack till dig. Ja. Men vad fan? Tack för busken. Jävla kohåk, eller? Jävla kohåk, alltså. Fuck you. Tack så jävla mycket marin. Fuck you. Tack för busken. Jag är en kvar, Oliver. Va? Titta. Nej, du kommer dra iväg med då. Jag kan ju sitta och titta upp här, ja. Ska jag dra iväg oss? Det här var jag i season 5. Jag sprang så jättelångt som det bara boom boom, kom på egna teamet. Och så min första kill var att det var en så big sky. Och så hade jag en rocket launcher. Och sköt ner dem och då fick jag. Tur du har. Ja. Min första kill var när jag såhär sköt han i huvudet med en sniper. Ja. Han slog still eller? Ja. Kommer du default? Ja,
den kommer default. Nej, fan! Hej, tänk gliders! Jag kör splash! Vart är du, Jule? Så sa han. Jag hittar mig. En helt vanlig bil. Men kom då, skynda! Jag har tjockt splash åt mig, åt dig. Käft, jag är default för fan! Kom då! Hej! Mm. Vad fan, det är ju mina. Ja, jag tar dem alldeles strax. Salut innan du får. Jag ska köra dubbeltät. Ej, kan inte du bygga skybasen? Jo. Då landar vi i Longi. Longi. Vi landar... Longi för att jag är Longi. Hallå då. Ej, fuck! Sköt någon på det? Jo! Jag sköt på det. Det var min kul. Ej, vilken var liten kul så här som har följt. Jag, vad sa de om ni i mina bil? Vi, jag måste buskampa. Kycklingjäveln! Och för er som tror att vi buskampar för dåliga, nej, för vi vill testa och se om folk tänker på att man buskampar fortfarande. Men det, jag lovar, Noel, han går runt, han skjuter på buskar. Han går runt och säger så fort han ser en buskar. Ja, hallå, du menar så här. Jag ska sätta på Spring by default på. Hur gör det? Ja, vänta, jag ska... Ej, du! Hur fan kan det komma ut massa jävla frukter? Brom, default kommer! Den här busken är fan perfekt, bara att nu sprutar det ut saker som rör på mig. Jag skriver att 9 minuter och jag har ingen tittare. Jag vet inte hur länge jag streamar. Jag streamar en tittare har jag, en kommentar. Hello. Ja, jävla bög. Man måste ju. Ska titta. En jävla gång till för att bara på. Hey fuck. Jag måste sätta mig i busken. Hej, det är ju Kevin som är inne. Hej, vart är du? Jag hjälpte dig. Du kommer ju framåt. Synd att du inte hade mer bomber kvar. Du jävlar, alltså jag hade bajsat på dig. Hej, 2 tittare nu. Håll vad jag är bättre än dig. Nej, jag är fan default. Ja, jo, det vet jag redan. Hej, det är ju... En kille där. Kevin bara, det där ser bra ut där. Hej, jag syns inte i den här busken. Inte jag Default. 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 Default.
Default. Default. Default. Default. Hej, jag är ju för fan två inne. Det är själv säkert. Jag ska byta till mixen. Vänta. Nej, fuck, jag råkar. Hej, vad fan gör du? Jag trodde du dog. Hej. Det är ju folk. Nej, jag menar, ifall jag var snabbare hade jag kunnat döda han i huvudet. Gett han huvudvärk. Håll med, vet du ifall man fortfarande kan ha sträck? Ja, man kan göra det på. Ha. Massa, vad gör du? Du vet att det är en kille där uppe. Det är där uppe. Jag vet. Nej, vi försökte jobba oss för dem. Ja. Tänk vad du lyckas, Holmberg. Nej, stormen kommer ju. Nej, vi får byta buske. Och vi drar den här. De kommer bara springa. Hej, där är ju där! Där är ju där! Ja. Uppe i luften! Hej, Oliver. Vad gör du? Hallå? Hej, vi drar! Jag måste lägga bil på oss och sen trångar jag på dem. Då får jag ut en skåd såhär. Ej, då har ju värsta bildfighten, what the fuck? Men pika då, idiot. Då hade han fått huvudvärk rejält. Jag har 0 kills, så det är 19 pers kvar. Jag har också 0. Jag är default. Men kom nu, Oliver. Vi går längs stormen såhär. Slicka stormen. Vi har snart 999. Jag kommer gå så här. Jag längtar tills du blir snipad och skriker. Men det finns ju drönare, dumme. Kan vi åka med drönare, dumme? Varför inte drönare? Jag drar in musiken nu också. Ja, jag följer dig snart. Nej, åker du? Jag sa ju att jag skulle ta drönare. Nej, här var det folk. Vart är de? Där typ. Ja, oh, där är det. Akta stormen! Vill ha... Jävlar! Jag bygger in det också. Nice. Sluta! Sluta upp med det där! Bror, jag är dig på! Aj! De fokuserar ju på oss. Till 100% också. Nej, du får bygga lite. Fuck. Oh, han var så jävla nära mig. Du fattar inte riktigt vad en millimeter. Hade han haft en, det stod för mig att jag är i stormen men tar ingen skada. Oh fuck. Nej, det är ju precis här. Jag träffade honom. Han är pissor. Oh fuck. IQ, Oliver. IQ. Ah! Jag har ingen möts eller fuck.
Nej, vi skulle ju vara bushcampers ju. Ja, men vad fan, de pushar mig. Ja, de pushar inte mig, de gör det inte. Hallå, default. Jag är default, jag är default. Åh, oh, de vill inte bli friends med mig. Jag tar så default. Kom igen i soffan. Hur fan bygger du? Jag bygger som en lås, det är skärt. Blöt! Tjocka blöt. Här har vi riktigt... Ey, jag ska byta skin. Ja, kör default. Nej! Jag ska ha grönt skin. Nej, jag ska också ha grönt. Eller har jag några grönare? Mm. Mm. Oh, fan, jag har ingen grön skin. Jo, default. Mm. Jag har bara kommando som inte är default. Så ska jag inte ha någon backplink. Och en jätteliten pickaxe. Ja. Jag tar default. Och sen ska jag ha, vilken glider ska jag? Jag ska ha en glider såklart. Så, nu är jag riktig, nu kan ingen säga att jag är inte djupåt alltså. Titta här, bam, liksom. Fan! Jag tog upp en hel jävla polypåse på typ en timme. Oj. Det gillar det. Nej, okej, den var halv. För pappa, så egentligen är det pappas, men ja. Saknar hockey något? Ja. Ja. Jävlar! Det råkte kontrollen i golvet. Den har inte gjort det en gång heller. Några gånger bara. Några är typ 100 000. Gott, jag slipper den där jävla laddorn nu. Jag vet var handleden det bröt. Är dina handled blöt? Vart landar vi då? Ey, Jank! Ingen landar Jank. Nej, jo. Är det inte bättre att vi landar typ Blueflake där det är lite folk så folk kan springa förbi? Nej, nästa mat, då landar vi Megamall och så ställer vi oss i de här statyer, så lägger vi statyer så här. Men jag har ingen sån dans. Har du inte tid på oss eller något? Nej. Kommer jag här med min noob glider? Kommer jag här med min vinnare glider? Här kan vi fixa mitt all. Ja. Vi tar ut den där killen. Sen så busskampar vi vissa noobs liksom. Hoppas han suger. Ja, nu kommer jag kanske gå upp en tagen. Han kommer få sig en redig jävla smäll i huvudet snart. En grenade då, så ska jag slänga stinkbombs och en grenade mot det huset han hade. Ja. De bygger ett nytt hus här.
Nu jävlar Hasse, nu ska du dö. Kom då, Hasse. Ska vi pusha han eller? Smaka på stink. Smaka på en till stink. Tar han skada av det? Nej, där han. Jag tar en grenade mot han. Du vet... Jag lockar han! Vänta! Du avrättar inte! Nej, vi dansar lite. Ja, vi ska ju dansa åt han. Nej, sluta kasta stinkbomb! Fan, jag dör ju. Det är hans teammate, tror jag. Klart hans teammate. Har han aim då? Men Oliver, varför gör du där borta? Åh, vad gör du? Han kommer finisha! Chilla! Han har, vänta, han har min matta, han har 60 HP. Hur fan vet du då? Avrättar du hans kompis? Nej. Han finishar! Fuck you! Dö, din jävla drift! Nej, tack. Jag fick han. Oh, get wrecked! Nej, du fick han. Nej, du vet, jag är så jävla bra. Alltså, du går inte att reviva så. Men varför gör du? Du får resa mig i bussen istället för då får jag fullt åka. Okej. Okay. Nej, det är medkit! Nej, rösta! Nej, rösta! Du sa att jag skulle. Nej, en sniper ligger här. Åh, jag kan bara dricka på min loot också. Fuck! Du, ta mitt reward-core då! Skynda lite stormen! Alltså... Så, tack. Ja, så går du till buss igen. Fan alltså. Vart är den? Men är du blind eller din jävla kossa? Kom då ring åsne pung. Men för fan! Men jag tar dig! Men jag kommer dö, vi kommer dö av stormen dumhuvud. Så här då? Du kommer dö av stormen, vad du vill! Du tar inte i typ present eller något, för då blir jag... Ja, men fan. Alltså, ska jag dansa på det? Jag är död. Du får droppa SMG eller något till mig sen. Du får din fula AK. Ska jag ha AK och fightas med här? Ja, jag vill inte ha AK. Var glad att du ens får något. Jag ska inte ens hjälpa dig. Ska inte hjälpa dig, Oliver. Jag bollar! Ska jag hjälpa dig här? Ja, du kommer dö. Men, ja. Det är svårt att rösta på den sidan. Det är min chess på fotbollsarien. Men alltså, vad fan? Jag ska ta kistan bara för att du sa så. Okej, du har en blå täck, en sniper, alltså vad fan. Hej! En sniper till dig. Nej. Du kommer inte rocka mig då. Men det är en out sniper där. Nej, out, oh, vad fan. Nej, ta big kill. Nej, jag tar en romgun. Ja, jag tog chunk splash. Ja, det var bra. Jag tar min big kill sen.
Har du lite åramo eller? Ja. Jag fan 23. Här då. Vad gör du? Stormen kommer! Jag måste ta pant. Det är det viktigaste jag har gjort. Okej, stormen är snabbare med. Oh ja, det är första stormen. Jag droppar medkit här vid macken. Mm, gör då. Åh, så laddade jag om. Jag är fan konstig i huvudet alltså. Ja, han också. Nej, jag försöker sätta ut på medkit. Åh, där är med. Nice. Här ska jag titta lite i kistan. Här fanns inga gliders. Tänk på att ska jag rakt igenom. Hej! Här! Bollen kommer där. Jag tar en surfbräda. Did I call in a fucking gay. Det är nu jag dör. Amen, hur dålig får man vara? Vad fan, jag kommer dö! Varför då? Nej. Vad fan hände? Oliver? Vad fan hände? Vet du vad som hände eller? Oliver? Nej. Din röst. När du sa ja så är det ja! Oh. Men kom till mig nu, Pucko. Nu blir det så för dig. Det är bara... Hallå? Vad konstigt, den har jävla bugg. Fortnite-bugg. Det är ju en bugg för det här. Vem fan kör med en jävla fyrhjuling i röret? Det är dumt som jag har. Då snackar vi Pucko alltså. Åh, jag träffar en 100. Ej jävla, vilken börs jag hittas. Jag tar också. Det funkar för båda. Det är inte för båda. Skjut då! Jag skojar! Källa, okej. Eller kommer komma en kille där? En kommer med fyrhjuling, han är ju fan dålig på att åka kan man säga. Han kommer inte upp för ett jävla berg ens. Hur dålig är han kommer med? Enkligen är det en solo. Jag är i fight om huvud. Ja men jag är ju precis här för fan. Ja, säger det då. Jag sa det. Jag heter Shaggy Splash då. Ej. Nej men är du dum eller? Ja, nej. Hej, jag knockar en. Det var säkert samma kille. Han var säkert... Ja, det var samma. Här är en blå tack. Ja, pomp finns där. Hej, jag är inne i zon. Jag tror han gick för high ground pose. Ja, oh, du, sniperskott. Jag vann 7 till semi-auto. Ja, okej.
jävlar. Det är hans teammate på. Vart är han? Han är bakom trädet där. Men skjut bort det då. Jag smärtar, jag smärtar, jag smärtar. Ah! Det är fan stormen. Jag vet inte när man tar. Han måste dra nu också. Nej, han kommer där, han kommer där, han kommer där. Nej, han är typ ingen. Nej, jag fick. Det är mer Rocket Launcher. Ja, då bara jag får Heavy Sniper och Pump. Ja. Nej, vänta, jag droppar Rocket sen. Jag tar Pump. Så, Giga. Nej, blå Pump. Nice. Eller vill du ha den här istället? Ja, Har du lite ammo eller? Eller har du ammo? Till vad? Shotgun. Hur mycket har du? Eller, ja fan, 13 till min shotgun och 15 till... Ja, jag har 16 till min sniper. Okej, men droppa ditt shotgun skott. Tack. Det är killar här. Jag taggar. Bra. Rocket Launcher. Oh my god! Hur mycket kills har du? 3. Och 3 big kills. 177 sniperskott. Mamma mia. Nu får du känna hur det är att bli plågad och börja titta på någon. Skjuts inte. Okej, okay, nice. Han fightas. Och han, ta han! Han är fast sämst. Jag tänkte väl, hade du missat den där pinsen? Finisha. Va? Nej, han kommer dö i stormen. Jävlar. Rocket, spara Rocket som att det är bra då. Du tar den där killen. Du borde vinna den här. Det är typ en som är bra. Han är fan sämst den där killen. Han pushar också. Nice. Bra. Pappa, skjut. Ja, det är ju fan körd när han har den där. Fuck. Hur fan kom han igenom? Jag kunde inte sätta mina traps på mina väggar. Motherfucking day. Yeah. Vänta, jag kommer snart. Är du Billy Amman? Bli ready, jag kommer alldeles rakt.
kämpar. Bra. Jag har hämtat min lunch. Vad fan är klockan? Tio över tolv. Okej, jag kommer äta vid ett. Jag brukar äta vid ett. Men tack då. Vi tar en comeback. Nej, jag fick en comeback. Epic i sista. Ja, jag har blod. Ja, för det är fått. Jag vet. Jävligt gott med bil, måste jag säga. Många duttar. Nej, på riktigt, jag drack lite en bil. Jag träffar 77. Här kommer jag. Är det en duo eller? Mm. Han som du såg där, han träffar jag 77. Ta minisarna då! Jag bara när jag kommer. Får du dricka dem också? Jävlar! Okej, jag hade ändå dött. Jag ska äta tårta. Varför ska du äta tårta? För det är gott. Så det är ingen anledning varför? Nej. Ja. Ja. Är du hemma själv? Nej, min syster. Hur tror jag? Nej, jag bara unga. Du är väl ensam hemma? Ja. Vad kan, gör du mat dig själv? Ja. Lager du så här eller tar du macka? Nej, jag brukar antingen köpa jag alltså så här färdig mat, typ köttfärssås. Ja. Eller lasagne eller så. Mm. Eller så vet du, eller så lagar jag såhär pannkakor typ. Men det är inte så svårt. Nej. Det är bra. Så det är gött som fan. Mm. Ja. Han har proffs. Han har proffs. Jävlar, två bananskin. Du är teammate. Ja. Hej, jag blir rockersvajdad! Vi landar! Där. Exakt det, ja. Haunted Hills. Vad fan, vi skulle landa här? Ja, gör det. Du går stända, Oliver. Nej, Olle, kom! Jag landar här istället. Nej, jag kom inte upp igen! Eller jo, nej, jag kom inte upp! Olle! Nej, jag kom inte upp igen! Hallå! Vad jävligt! Jag kommer inte upp.
jag försöker hjälpa dig? Nej, då är jag död. Så hon... Ej, jag kan ju ta ditt reboot-kort! Jo, jo! Så om du har piss mycket mass, glider du ner 12 reboot-kort och så försöker du rösta. Alltså om du lyckas. Vänta, ta dromgarna till mig. Ifall vi lyckas. Mm. Alltså, oh my god. Vänta, du måste ha tagit på dem. Nej, jag blir pickaxad av ett O. Och du tog ut dem eller? Ja, annars skulle jag inte ta kills. Ja, jag tyckte inte mycket kills du hade. Jag bara mät. För det är surt att få slut där. Ja. 200 räcker nog. Oliver, dog du långt ut? Nej, det är precis det. Du köpte ju komma upp. Så det är bara glida ner. Nu! Åh, fy fan! Oliver! Jag bara, vad gör? Jag tänkte, vad var han gör? Han kommer dö på Oliver. Varför sa han inget? Du gled, jag trodde du skulle glida mot kanten, men du bara... Du, jag ska göra så jävligt. Nej! Jag måste ha no-skin. Jag har no-skin, så ska jag landa på kanten. Bara, ska jag dö? That is dumt. Tänk om jag lyckas rädda dig. Då kommer jag göra så igen. Vad roligt. Hallå, vad gör nu? Titta, så här kommer jag exakt göra. Titta. Nej, det jag ser inget. Jag skjuter mot dig. Det är jag som skjuter. Men fan, jag ser ju inget. Alltså. Det där. Så här kommer jag göra bara. Jag får bara... Synd att man inte kan gå ner dit. Ja. Eller hoppa ner i vattnet och dör innan matchen har ens börjat. Det hade ju varit asbalt. Ey, vi landar här för då finns små öar. Ja. Eller kan vi inte testa att landa på de här som flyger runt sen en gång? Ja, men jag har redan testat dem en gång. Det lagar sönder, vet du. Till slut då, över. Ja, nej, inte nu! Jo! Du ska ta ut glider och sen ska du hoppa i vattnet nära ön. Ja. Ska inte dö och fall damage. Når du bort det? Ja, det gör du. Jag tar ut glidern och så tar jag tillbaka den så det ser ut som jag har med någon. Oj, Oliver. Har du jappat lite? hon har med min tv. Oj. Gick det snabbt, eller? Ja, hon bara... Det är jävla dålig humor vi har. Okej, men nu måste du klara det här. Hej, jag fick en busch. Dra dit. Inte ut och dit! Kom Oliver, till min sida istället. Köksflash. Jag ska kasta dem här i vattnet bara. Nej, men jag behöver ju. Jag kastar ut dem i vattnet. Oliver. Droppa mät. Vad fan är det här? Min kul. Vänta, droppa mass.
Drop a match! Och skott! Droppa all match till mig. Då, här kommer du. Snart är jag 200. Du kan hoppa ner snart. Här har du. Så du kan hoppa ner nu, för jag är typ 300. Okej, okay, jag är 299. Hej då. Hej då. Var det sista jag såg av dig? Jaja. Får jag försöka inte ta på allt här med så? Alltså, ifall du tar på allt med snud. Vart är det ens? Åh! Du ser ju, det är ju, annars är du ju fan blind. Jävlar, det låter bara. Aj. Jag kommer ju dö av att jag är för långt. Nej! Jag kommer dö ifall jag går längre ner. Jag kan inte bygga. Det där var dumt. Men jag kommer ju dö ifall jag glider ner. Nej, det kommer inte. Jag lovar. Jo. Jag och Hugo har gjort det bästa. Nej. Vi slår vad då? 100 spänn. Nej. Jo. Men inte en chans att jag tror på det. 100 spänn. Jag hoppas inte. Nej. Det är ju ett reboot på, eller det är ju för fan ett chip här. Det är ett chip där. Nej. Psyk! På sängen! Jag gillar inte det. Vad fan! 5 sekunder kvar! Aj. Det är lite mitt fel att du hoppade ner och tog självmord. Självmordsbelägen ung jävel. Men, åh! Hej, jag ska börskampa. Ja. För jag är en börs. Jag värmer min mat. Sen. Gör det. Hallå. Jag kommer ta sälj. Hallå. Ja. Är du fortfarande live? Och tittaren har livat, let's go.
Så du själv var liv alltså? Nej, men förut då stängde jag av. Och sen typ 10 minuter efter kom det in den. Och nu har den blivit. Den var inne i typ 3 minuter. Ja. Ja, du ska stänga av min, för jag vill inte skämma ut mig. Det har gått typ en timme och jag har inget. Avsluta sen. Alltså, vad gör du? Ja, nu är det ingen. Nej. Är det för ingen? Titta på det. Ja. Jag förstår varför de inte tittar. För det är sämst. Inte för jag själv vet hur jag... Köp då. Jävla aim alltså. Jag är bättre aim än dig allå. Ja, men det är ju för att du är aimassist. Nej, jag kör faktiskt utan. Okay. Jävlar, det var puckon här inne. Ja, jag trodde att det skulle sitta en trap i huvudet på mig. Men jag måste hämta mat. Ja. Jag tror det finns. Här har. Bye, motherfucker. Jävlar, det är fan... kom träbitar i huvudet på det. Alltså, jag har spelet så... är så jävla konstigt alltså. Ja, jo. Man kan direkt inte åka sådana här bollar på riktigt. Nej. Och inte med någon jävla glapper. Och ingen jävla... glappkäft. Vi kallar den där på resursen klappkäft. Jag ska spela in här sen. Nej, vänta, ska vi bygga Skyben nästan? Ja, visst. Men det här så kommer jag hoppa ner i vatten. Vi kan spricka det samtidigt som jag här. Hashtag beroende av spel. Vem då? Jag. Sitter du och spelar ett annat spel nu? Men alltså... du vet, för Hugo är i Norge och annars kör vi typ varje dag. Och vet du, nu när han är i Norge så har jag spelat typ 8 timmar per dag så här. Dra i huvudet på något. Ej, alltså nu jävlar! Jag lovar, det kommer få 50 kills. Jag gick. Men, jag är ett. Nej, det är bara rocklauncher som grejer. IQ är ju något här. Ah! Jag har träffat inte bollen en enda gång. Fuck sake, vad dålig man måste vara. Ja, jag tror att det är liksom en buske i den här bollen. Och jag gick och satt sig en buske! 11 personer sätter ju busken, vad fan? Men jag måste hitta perfekt ställe. Det är där. Nej, nu vänta, jag hämtar mig. Dö inte, alltså om du dör innan jag ens har kommit tillbaka med vatten, då är du sämst. Vadå sämst? Jag hoppar i alla fall inte ner i vattnet och dör. Ja, men det står ju att jag skulle göra det. Ja, fast du lyssnar ju på mig också.
Du lever, fan också. Okej, okay, men du är fortfarande inte bra. Alltså, jag, om någon skulle se det nu tror jag de skulle bara skjuta om jag är så ärlig. Vem fan tror... Alltså, om man är riktigt jävla dålig kanske man skulle gå på det ifall en buske var i vattnet. Då måste man ha börjat helt nyss liksom. Men annars, ifall man har spelat typ en halv dag, då är det ju... Nej, men ifall man spelar 10 alla säsonger. Nej, och missar då, mig. Då, ja, alltså. Nej, det där är perfekt. Ja. Jag spelar kött förstås. Aj. Är det en god då? Är det 7 pers kvar? Fan, jag tror du vill dö alltså. Käften. Varför du då? Var inte jag då? Nej, det är 5 pers kvar. Jävlar. Ifall du vinner. Om du kan donera. 5 kronor. Nej, 5 dollar. 5 dollar. 500. 500 bits. Nej. 10 kronor. Ja. Det blir perfekt. Så vill skjuta! Och ut inte för helvete. Där är Tuvo. Han knockar en, tror jag. Han träffar jag all. Titta i chatten. Det ligger en sniper där. Går för fan inte att ta den alltså. Ska jag ta den? Nej, du kommer missa oss, kommer bli dödad. Ja. Och då kommer du inte få 10 kronor. Men då får jag då du, vad heter, streama på Twitch. Nej, men du kan swisha mig. Jag har inte swish. Varför ska jag streama på Twitch? Då kan jag donera från min mobil. Nej, men du kan, vad heter det, ge mig follow på Twitch. Ja, visst. Fuck, alltså, det är så jävla spännande. Fitta. Ja, jag var tjocko alltså. Det är så jävla bra. Käften. Ifall jag tar den, vad gör du då? Då donerar jag 1000. Någon skjuter på. Aj, fuck, och så fyller jag på tröjan. Jag har piss alltså. Nej, någon skjuter på honom. Jag hoppas du dör. Nej, jag vill ha en. För fan, vad äckligt. Eller kött. Ja, det är 1000 ifall du inte skjuter på honom. Jag bara blir fräckare något så här. Det är riktigt arg. Jag kommer dö i stormen. Dina 1000 spänn är borta nu. Okej. Och dina 10 kronor. Jag ska kunna tjäna pengar. Undrar om han vinner alltså. Men kom nu, jag vill köra creative mot dig. Men jag äter ju för fuck's sake. Men jag bryr mig inte, för fuck's sake. Kevster, ska vi joina oss creative? Vem? Kevster. Ja. Så, jag joinar oss. Va? Ja. Jag måste köra med Kevster. Bli ready då! Jo, men vänta. Jag är på väg ut. Nej, jag skiter i maten. Jag ska fan köra med Kevster. Vi kör emot reglerna ifall han säger det.
Stå stilla, då springer vi runt bakom han och pickaxar. Du hör din tolver. Nej. Köster. Håller. Erik. Ja. Hej, vart är han? Ingen aning. Jag ska gå in i crazy, men jag råkar leva för dig. Jag trodde du leva. Ja, men vi livar. Det är fake house, det fattar du väl. Är det? Jag tror det, jag har ingen aning. Tänk om det är house. Då har vi gjort bort oss. Jag är en wiser. Jag spammar ju. Vart är du då? Jag bjuder in han dampbarnet. Tja. Ja. Jag ska bjuda in dampbarnet. Ja. Så ska jag bjuda in Rasmus Boholm. Vill han eller Fortnite? Ja. Är han bra? Nej. Jo. Han är fan bra. Vi kör creative mot varandra. De kommer till honom. Jag ska spamma med Kevster med en writer. Ja. Det går bara joinar och så kör vi så här squad med honom. Okej, men vi kör först en tre. Nej. Vi kör bil, fight då. Nej. Nej. Nu börjar han få damp. Jag. Jag krävs det. Ja. För jag spummar han. Hur ska jag rulla in i knappen? I typ en minut. Hur gör du dig supportleader? Vänta, hur fan kan du spamma han med en bite? Hur kan du ha han eller vad? Jag kan inte göra dig till portleder. Alltså. Vänta, jag gör så här. Jag addar Kevster. Jag addar Kevster. Det... Oliver? Mm? Vänta lite. Gå inte in i någonting. Det går inte att leva lobbyn. Testa leva lobbyn. Ska jag leva? Ja, testa. Oliver.